Sammanfattningsvis kan man säga att effekterna av marknadsekonomi är följande. Att efterfrågan styr utbudet leder till att varor som produceras är sådana varor som konsumenterna faktiskt vill ha. Konkurrensen mellan företagen betyder att priset kommer att motsvara det som konsumenterna vill betala. Dyra varor köper inte konsumenterna, därför måste varornas pris sjunka. Och om en vara är väldigt populär, om en tjänst är väldigt populär, så kommer nya företag att bildas för att tillgodose konsumenterna med den här varan eller tjänsten. Det är lätt att grunda ett nytt företag i marknadsekonomin och alla har möjlighet att bli företagare. Det enda som krävs är en bra idé egentligen. Marknaden och varorna och tjänsterna på den utvecklas hela tiden. Dessutom är en effekt av marknadsekonomi inflation eller deflation. Dessa begrepp presenteras i separata videoklipp.